Hej! Idag ska jag introducera nästa begrepp inom litterär analys och det är berättarteknik. För att sen jämföra novellen Att döda ett barn och filmen Att döda ett barn måste ni jämföra novellens och filmens berättarteknik. Vad är berättarteknik? Det är olika perspektiv som berättaren har i litterära verket. Och författaren har mycket, mycket makt, precis som Gud, när den skriver sitt verk, författar sitt verk. Författaren skapar sina karaktärer, men han skapar också berättaren och bestämmer vem berättaren blir och är, hur mycket berättaren vet, ser och hör. Man kan urskilja tre viktigaste berättarperspektiv som förekommer i mängden av olika litterära verk. Det första perspektivet är jag-perspektiv eller förstapersonsperspektiv. Det är ungefär som att välja vilka ögon ska se verkligheten och ska höra det som händer. Och jag-perspektivet berättar att det är en person som ofta är huvudperson i själva verket. Och den personen får den äran att se verkligheten eller det som händer genom sina ögon och berätta utifrån sig själv, sina egna upplevelser. Ja, första personperspektiv. Jag är Zlatan Ibrahimovic till exempel. Där är det berättarjaget som heter Zlatan som får berätta sin historia. Sherlock Holmes och Dr. Watson. Där är det Dr. Watson som berättar allt. Det är han som ser, det är han som hör, det är han som bedömer situationerna. Nästa berättarperspektiv, han eller hon perspektiv. Ni ser det, det är tredje persons perspektiv. Ofta är det så att berättaren väljer en eller två favoritpersoner, favoritkaraktärer i romanen eller novellen och berättar bara det han eller hon ser, hör, känner. Och då har vi ju de här personernas perspektiv, tredje persons perspektiv i berättelsen. Sista perspektivet, tredje perspektivet som vi kan urskilja, det är ju allvetande berättare. Då är berättaren är berättaren. Berättaren vet allt om alla. Berättaren vet vad som hände, vad som ska hända. Berättaren kan kliva in i huvuden på sina karaktärer och läsa deras tankar. Berättaren kan läsa deras, eller se deras drömmar. Så berättaren jämförs nästan med Gud som kan allt och kan komma nära, kan komma ovanpå, ser, vet allt. Och det är precis det här allvetande berättaren perspektiv som vi har i novellen Att döda ett barn, där vi kan läsa från början det
vacker morgon, men det är också ond morgon, ty ett barn ska dö. Så berättaren vet att en hemsk sak ska hända. Ett exempel på allvetande berättande perspektiv. Vi upplever händelser i novellen genom berättarens allvetande ögon, öron och hjärna.